Så Sverige, just nu så pågår förhandlingar om hyrorna för nästa år och många avtal är redan klara. Snitthöjningen ligger hittills på 0,7%, vilket motsvarar en höjning med 36 kronor i månaden för en tvåa på 65 kvadratmeter. Hyreshöjningen har varit ovanligt låga de senaste 2 åren. Orsaken är enligt Hyresgästföreningen låga räntor och små värdestegningar på fastigheter.